höga tydliga kaserngårdsstämman som han lärde mig. Hjärtligt välkommen hit. Jag ska försöka dämpa min mobil som pingar hela tiden. Vi ska prata om API:er i 80 minuter. Woo! Och för er som inte som bara undrar vad trebokstavsbekortningen står för, så står det för Application Programmable Interface. Och jag kommer inte prata om någon kod alls. Andreas, var är Andreas någonstans? Där är Andreas, kommer inte heller prata om någon kod. Så att ni behöver inte känna er att ni hamnat på ett ställe där ni inte begriper vad vi säger. Så att alla ni som vill se kodsnuttar, så är dörren där. Ni är välkommen att stanna kvar här. Ja, den här presentationen jag kommer köra, så körde Andreas och jag för ett internationellt gäng. Så ni får ursäkta att de är på engelska, för jag tror ni kan läsa ändå. Ni som inte känner mig, så heter jag Annika Lidne. Gör lite diverse projekt just nu. Jag har mitt huvudbolag Disruptive Media. Jag jobbar med en utvecklingsmodell som heter Disruptive Leap tillsammans med Mattias Östmark, som jag kommer att prata om imorgon. Har Social Media Club i Stockholm, jobbar med en ny startup, och så har jag lite startup-intervjuer på Stockholm Startup Sessions. Och jag pratar startups lite i eftermiddag också. Den här tycker jag är jätterolig. Apparently our open API is giving our customers unprecedented control of their own lives and allowing them to seize control of their destinies. So please shut it down. Och det här är inte riktigt, det här är faktiskt inte en ovanlig reaktion som kanske Andreas kommer nämna sen. Men API handlar ju om att öppna upp företagens information. Hur många här har checkat in på Foursquare? Nästan alla. Förstår ni vad ni har gjort? Nej, ni har inte sålt det själv. Men däremot så har ni gett Foursquare en massa otroligt värdefull data. Kartdata är bland det mest dyrbara att framställa som finns. Och det är inte så svårt när man har satelliter och sånt där att ta bilder av vägar och hus och sånt där. Men enda sättet vi faktiskt kan mäta och få dit vem, att Johan bor där han bor, att Webcoast är här precis just nu. Det är ju inte så att ni har en information att vi har en konferens här och det finns någon slags telefonboksdata eller och så vidare. Den datan ger vi till Foursquare. Och vad kan Foursquare göra med den? Massor. Så här har vi ett sätt att vi puttar in data och ger dem otroligt värdefull data. Och vad kan de göra med det? Jo, de kan börja sprutta ur sig API:er som andra kan jobba med. Foursquare har till och med har två olika API:er, Core, och de har en realtids-API. De skapar speciella tjänster för vad de kallar merchants, alltså butiker, restauranger, företag som på något sätt vill se vem är incheckad här. Man kanske vill jobba med en tjänst, till exempel kombinera med sitt CRM-system och se vilka våra kunder har checkat in här. Ska vi ge dem någonting extra, de kanske blir mejer och så vidare. Så plötsligt så kan vi skapa jättemycket nya tjänster när era data kommer in, för ni checkar in. Vi har mappdata och sen så får vi ihop det och kan använda det för de som faktiskt i slutändan betalar för det här, det vill säga kunderna. Alla ni har någon typ av kunder någonstans. Så tänk på hur den här personen är en typkund. Slut ögonen och så tänker man, hur ser min typkund ut i mitt företag eller min organisation? Så här ser de också ut. Ungefär som ni, det vill säga. Men i väldigt många företag så ser man den här affärsmannen. Det är den personen som är ens kund. Eller det kanske är i en klädkedja, så kanske det är mammor som köper kläder till sina barn, eller det kanske är besökare på en djurpark eller någonting sånt där. Och det är ju den slutkunden, men vi måste också börja tänka på att vi har kunder som faktiskt är utvecklare, som är ni, som fungerar och har helt andra behov. För vad gör de? Jo, vi har fått en ny typ av företag. Alla de här skojiga etiketterna som vi gillar att klistra på våra företag, på våra datorer. Och vad gör de? De fungerar på helt nya sätt jämfört med traditionella företag.
en väldigt stor del är just den här koncentrationen kring de så kallade API:erna. Man jobbar inte enskilt utan man jobbar i ett ekosystem. Men det räcker inte bara med det. Om vi tittar på myndigheterna så börjar API:er, det är det nya svarta i myndighets-Sverige och även utomlands. Alla vill ha ett API bland myndigheter och så vidare idag. Och det är en mycket, mycket starkare kraft än bland de privata företagen, vilket är väldigt intressant faktiskt. Och för vissa företag så innebär det här att plötsligt så börjar myndigheterna gratis faktiskt konkurrera med deras kärnservice eller kärnerbjudande. Vi var föreläst på ett företag som just har den typen. De kommer få jättekonkurrens mot myndigheterna som kommer ut med gratis data på i princip samma sak. Så det här kan hota liksom hela deras affärsverksamhet. Så de måste ju hitta nya sätt, för du kan inte konkurrera med gratis. Och så kanske ni sitter och tänker så här, men vi säljer ju vanliga produkter, vi håller inte på med någon sån här IT-tjafs, utan vi säljer hedliga kläder eller dammsugare eller gräsklippare eller bilar eller någonting sånt där. Vad ska vi ha för nytta av det här? Jo, den stora, stora trenden inom e-handel idag är social aggregation. Det vill säga, som här är en av de största sajterna, buy.com, där man samlar ihop olika typer av erbjudande. Det kan vara så här att jag känner så här att men jag vill göra en sajt som bara, nu ser vilken favoritfärg jag har, som bara säljer svarta kläder, exempelvis. Svarta damkläder, that's it. Hur ska jag få in den här datan? Ja, men en sak det är att jag kan leta upp en massa tillverkare och så kan jag sitta där och skriva in allting. Vem orkar göra det? Då går det för mycket tid i ren datahantering. Däremot, om ni erbjuder mig med era kläder ett API, så kan jag bara välja ut alla produkter som är A, damkläder, B, svarta. Och sen så få in precis de grejerna. Och sen så har jag likadant från ett antal tillverkare. Plötsligt så har jag gjort en vertikal med en viss typ av varor som drar en viss typ av personer. Och det här kommer vi se mer och mer. Vi kommer se företag som blir rena rea-sajter, det blir sajter för väldigt små subgrupper och det kan gälla alla typer av varor. Så har man som tillverkare eller återförsäljare inte ett API så kommer man ha svårt att sälja på nätet i framtiden. Och det gäller också sådana saker som lagerstatus, prisfluktuationer, det kan vara att man jobbar med realtidsprissättning så priset går upp och ner beroende på tillfrågan. Till exempel gör ju alla flygbolag det idag, resebolagen gör det redan. Hubben för API idag som heter Programmable Web internationellt och MrMashup.se i Sverige. Där finns en katalog på vad finns det för API vi kan använda. Väldigt många som gör tjänster börjar här och ser vad kan vi integrera mot? Vad kan, finns det för öppen data att kunna använda? Jag jobbar en hel del med Telia Sonera, med deras mellanchefer och toppchefer. Och varenda gång så går jag så lilla linjalen och slår på dem för att de inte har några API-er. Jo, de har faktiskt ett. Det gäller någon sms-tjänst i Finland som är 6 år gammal tror jag. Och vad gör det? Ja, men det gör att utvecklarna kan inte börja och jobba med deras tjänster och hjälpa Telia Sonera att tjäna mer pengar. För att man faktiskt bygger smarta interface till andra tjänster. Tittar man på Vodafone i England till exempel, har de en hel gäng med smarta tjänster som man kan bygga in i sina egna och hjälpa dem att tjäna mer pengar. För det är det handlar om. Det handlar inte om någonting annat än att tjäna pengar. För idag så lever vi i en tid där ett ekosystem, där tjänster måste kunna koppla in i varandra. Och det gäller såväl sälja fysiska produkter från shopping till exempel, men också där olika tjänster hakar in i varandra. Och det här ekosystemet runt Twitter är helt fantastiskt hur många tjänster. Den här är ändå ett par år gammal, den här är nog lite större än så. Men det illustrerar ändå hur stora de här ekosystemen håller på att bli. Och det är också skälet till varför Twitter finns kvar och Jaiku, Plurk och Identica i princip har försvunnit från marknaden. Jaiku är ju helt borta. Plurk tror jag överlever i någon liten väldigt nisch någonstans. Identica finns men inte används. Och det är därför att Twitter hade redan från början ett sådant starkt API
som tredjepartsutvecklarna kunde bygga appar på. Man kunde göra smart integration med WordPress och massa CMS-er. Man kunde hela tiden bygga tredjepartssaker ovanpå. Och då blev det så många möjligheter för oss som konsumenter. Så här, aha, men det finns ju en mycket bättre app för Twitter än det finns för Jaiku. Oj, det är så lätt att lägga in mina tweets på min WordPress-sajt medan Jaiku är ett fullständigt helvete. Trots att Jaiku egentligen i grunden var en bättre tjänst. Så det handlar väldigt mycket om att låta det här ekosystemet gå. Vi kan titta på en rätt intressant tjänst som Freshbooks till exempel, fakturatjänst. Nu ska jag se om den här lilla funkar. Nej, det gjorde den inte. Hang on. Den vill inte riktigt där. Och man tycker, nej, men hur kul fakturer liksom. Men fakturer är ju inte någonting som är liksom helt standalone. Utan, om vi får med oss lilla fönstret här. Kommer det kanske? Kommer det fönstret? Nej, åt andra hållet. Där kommer det. Så, då kan vi bara titta på vilka grejer, vilka andra tjänster hänger på deras API. Det är mobiltjänster, det är projekthantering, det är customer support, det är CRM-tjänster, det är accounting, alltså bokföringstjänster, det är utgiftskoll, det är time tracking, det är lead-generation, det är marknadsföring, det är olika betalningsgateways, det är olika productivity-appar, det är olika, och allt det här integreras därför att de olika tjänsterna faktiskt har API:er som gör det lätt att prata med varandra. Och så säger vi så här, ja, men det här är ju skitbra för att ska se om jag får upp den här. Det blir lite förvirrat med de här. Det här gick inget bra kan jag säga. Jag kör med dubbla skärmar. Vi köpte en ny skärm häromdagen så allt har ställt till sig plötsligt. Vad hade vi? Hallå! Nu har bara keynote försvunnit. Fortsätt uppfattas som brukar. Och då kanske det är så här att okej, men Mailchimp, det är en jättebra tjänst att jobba med nyhetsbrev. Den funkar också med Freshbooks. Och sen så tänker jag så här, okej, och så behöver jag ju någon typ av projekthantering. Ja, då har vi Basecamp som också funkar med både Freshbooks och Mailchimp. Så oavsett var någonstans jag går in i det här ekosystemet så hittar jag andra tjänster som hela tiden interagerar och låser in med varandra. Så att om jag skulle då sätta igång och göra en konkurrent till Basecamp, då måste jag ju se till att min tjänst integrerar minst lika bra med alla de här andra typer av tjänster som fakturering, time tracking och så vidare som Basecamp gör, eller hur? För annars kommer jag förlora för att det inte finns tillräckligt mycket integrationsmöjligheter om jag inte har någon superspecifik och jättespeciell sak att göra just det, projekthantering. Och det man kan säga så är ju också att de här add-onsen blir ju ungefär som en app store kan man säga. Det är ett lätt sätt att hitta nya typer av tjänster som jag kanske från början inte hade tänkt att använda. Så jag hittar en Basecamp, den här talas om, den pratas rätt mycket om. Och vad finns det för add-ons? Wow, där är plötsligt en ny tjänst som jag inte har tagit alla om, som är precis det jag vill ha. Det vill säga att vi kan marknadsföra enkelt genom API:erna.
Facebook är det många som använder och de är ett jättebra exempel på hur man inte ska jobba med API, för de ändrar saker hejvilt. Rerev, som är en svensk tjänst för customer service på Facebook-sidor, var precis färdiga för beta-release i december. Då ändrar Facebook hela sitt API precis dagen innan de ska släppa sin beta-release. Så de får sätta sig och göra om halva tjänsten, alltså allting. Och det, de har från början ett sånt dåligt API, så de har fått specialbygga mycket för att scrapa Facebook-sidor och så vidare. Så allt får de liksom, eller halva tjänsten får de sitta och bygga om. Och så går det inte att jobba, utan man måste se till naturligtvis att det är förutsägbart, att man ger folk en god tid, chans att liksom testa nya versioner och så vidare. Så det är ju sådana hygienfaktorer, eller hur? Men man behöver vara tekniker för att förstå att det är viktigt att man har en viss förutsägbarhet i det hela. Men det funkar för Facebook för att de är så dominerande, så det är bara liksom äta kakan eller också så får man vara utestängd. Det är inte så mycket att välja på egentligen. Däremot kan man titta på en ny tjänst, eller hyfsat ny tjänst hos SoundCloud, som redan från början satsade stenhårt på att bygga ett jättebra API. Och vad de gjorde till skillnad från många företag så är att de började bygga API. De själva använde det som kärnan i sitt system. Så det är inte så att man bygger tjänsten och sen ett API som alla andra kan använda, utan de använder sitt eget API i allting de gör. Och sen så måste man ju på något sätt berätta för folk att det här finns. De är en helt ny tjänst. Alla säger så här, men ni är helt galna. MySpace är ju jättestort inom musik. Varför finns ni här? Så, det är ju kul att festa, eller hur? De blev så bra på att ordna housefester och technofester och sånt där, så att de blev faktiskt utnämnda till någon sån här partydestination av en europeisk partyklubbguide. Och det var ju lite fel. De har haft såna här berömda rooftop parties i Berlin där de har sitt företag. Och det var mycket för att hela tiden promota, göra sig kända bland utvecklare. Och idag så har de över 100, de startade 2008, det var över 100 tredjepartstillverkare som integrerar med SoundCloud. Och det gör ju det att varje ny tjänst som integreras gör att fler som redan använder den får upp ögonen för SoundCloud. Så SoundCloud har gått från 0 till 5 miljoner användare på i princip 3 år, är inte en slump. Det har jättemycket att göra med att det är enkelt att använda den från andra tjänster. Och ett sätt som är lätt att börja jobba med, titta på de här standard open source CMS:erna, alltså som WordPress, Django, Drupal och Rails. Att man bygger redan moduler, att det finns bara för utvecklaren att bara slänga in en modul som är bra och stabil och funkar. För då är det mycket lättare för dem att börja använda. Om man ska välja mellan 2 betalningstjänster, den ena har redan en enkel modul att släppa in i WordPress och den andra har inte. Vilken tror ni man väljer? Det är inte så himla svårt. Och ska man ha den där modulen så behöver man i de flesta fall ett bra, någon typ av API i bakgrunden. Så, för att sammanfatta det. Vi behöver ett bra, väldokumenterat API. Och det måste också vara lätt att hitta. Det måste vara sökbart. Det måste finnas på mashup.se och programmable web, så utvecklarna faktiskt kan hitta till det här API:et. Man kan absolut ta betalt för API. Det är inte så att alla API ska vara gratis och öppna. Men låt utvecklarna få en tid där man kan säga så här, att ni får prova det här upp till ett visst antal API-calls. Google Maps har det till exempel. Att har man inte så mycket trafik, då är det så här, att man använder hur mycket ni vill. Och sen när det går upp till ett visst tak, då får man börja betala och rätt mycket. Men då vet man ju, har man blivit framgångsrik, då kan man ta den kostnaden. Om man inte är Apple, för de byter. Men i alla fall. Så att det är helt okej att ta betalt, men låt utvecklarna få en tid innan. Och sen marknadsföring. Ingenting säljs av sig självt om ingen känner till det. Det är inte så att du ska
dra igång världens reklamkampanj. Men just prata med Andreas, lägg ut det på de sajterna, prata med techbloggar och utvecklare, gå ut på konferenser och berätta om API så att fler folk, fler ser det. Vi kan hoppa över den här. Så, tack för mig. Andreas! Medan Andreas pluggar upp sina grejer, har ni några frågor? Var det någonting på Twitter här? Jag har inte riktigt... Ja, men om ni har någonting som ni vill fråga så är det ju bara att hitta till sig. Du sa att myndigheterna är väldigt bra på att göra bier. Nej, jag sa att de är heta. Det är det nya svarta. Däremot det behöver inte heta sämre på kvaliteten. Men för de har väl lag på att måste ha bier för sin data? Är det så? Eller hur funkar den? Andreas, det är väl ingen lag att du ska ha bier? Det är ingen lag, men det är en väldigt stark rekommendation. Och det kommer med tiden lagar. Det finns lagar på att de måste dela med sig av offentlig data. Men i många fall så är det att du ska gå ner i en skumkällarlokal och betala en krona per papperskopia. Men det kommer ju mer och mer från regeringen och e-delegationen att de ska ut med det elektroniskt. I många fall så betyder det att här har ni en jättestor och jättedålig Excel-fil ni kan använda till vad ni vill. Men mer och mer så kommer det strukturerade API. Och där ska jag säga också ett problem är att man är dålig på att, att behandla indata på rätt sätt så att det är lätt att tanka ut. Var det någon annan som hade en fråga? Jag är nyfiken på vilka av dig är du personligen? Men jag är ju inte tekniker, jag är bara hobbytekniker. Ja, jo, men Twitter jobbar man ju de flesta av oss med dagligen. Vi har kanske Twitter till exempel. Vi har Facebook i mobilen. Facebook API. Slideshare, jag la upp den här presentationen på Slideshare, den pingar ju vidare till min LinkedIn, det är genom API:et. Jag har Google Analytics på min WordPress-sajt, det är genom ett API. Jag har, vad har jag mer? Jag har Instagram i min telefon och den skickar ju vidare till genom API:er till både Twitter och Facebook och eller det vill säga, först skickar den vidare till Tumblr och därifrån skickar den vidare till Facebook och Twitter också API:er. Så det är väl de jag använder sådär till vardags. Ja. Det finns ju en sådär fattigmans API och det är att skicka mail. Att applikationer skickar mail till varandra. Mm. Man får in i Evernote bland annat kan man ju skicka allt möjligt in och så då kommer det... Ja, fast det, då har du, du kan ju inte hämta och strukturera data. Nej, precis. Så, att, men, så då gör du... Jag funderar på, för att jag är nämligen hotelldelägare och vi sitter med 7 bokningssystem efter vårt huvudsystem och de går inte att koppla ihop vad jag vet. Mm. Och alla de stora hotellen, de har ju sina egna system där de har egna special koppla ihop dem då. Nej, och jag tror PO kommer att prata lite grann om brokering sen. Just det här att det kommer, i och för sig inom transport, men du sa det igår, just det här att det blir mer och mer populärt med någon som liksom tillhandahåller den här universalkopplingen emellan olika system. Ja. Så det kommer det borde ju finnas någon standard XML eller någonting. Så att man, ändå man kan säga så här, alla de där systemen borde prata med varandra redan från början. Och när, jag håller ju på att bygga en ny tjänst nu och där är centralt i det vi gör så är det både vilka andra tjänster kan vi integrera med, vi ska inte bygga i allting, och hur kan vi skapa ett bra API så att andra kan bygga appar eller vad de vill på det. Take it away!